här är ju galet. Hur går det här till? 2 ruder på 2 utlägg. God morgon på er. Nu är det rudagryning. Dags för årets försök att överlista rudorna igen. Tidig gryning. Mörkt när jag åkte. Lite semestermode. Men ja, vi gör vad vi kan. Häng med. Äntligen rudafiske. Morgonen är trolsk med rådimman rullande över sjön och förväntningarna är stora. Ja, bättre välkomnande än så där, det kan man inte få. Extra taggad efter ett misslyckat kortare kvällspass för ett par dagar sedan med extremt inaktiva ruder. Möjligen lek på gång då de ruder som behagar visa sig höll sig väldigt nära land. Kanske också det galet varma vattnet spelade in, nästan 26 grader. Ja, så när vädret slog om rejält igår med åska och spöregn, ja, då hade jag på känn att det skulle kunna vara positivt för rudafisket. Så, inget att tveka på. Det var bara att packa bilen och ställa klockan. Efter en snabb upptackling kollar jag att flötet är bra blyat och står som det ska. Och flötet 0,8 gram. Mycket känsligt. Med en lysstav längst upp. Vilket jag förstås inte behöver när det är ljust. Men jag har istället målat den svart då. För att ge absolut bästa kontrast mot den här ljusa vattenytan. Och så på med ett litet lodsänke och kolla djupet. Jag lodar noga för att få till tacklet så att kroken och betet precis ska toucha botten. Och sen är det bara att beta på. Och som vanligt en 14 krok med 2 majskorn som är väldigt exakt ditsatta så att det ska bli bästa krokningsmöjlighet. Inget händer de första 10 minuterna, så jag kramar en liten mäskboll och droppar den och några majskorn exakt på den valda metplatsen. Jag föredrar att precisionsmäska med hjälp av en mäskkopp som jag satt fast på en topp från ett take-apart-spö. Vilken aktivitet! Redan första kvarten är det en handfull ruder som är upp och visar sig. Inga bubblor än, men gött med aktiva ruder i alla fall. Var det ett napp? Eller var det bara en påsimning på linan? Med all aktivitet och redan ett missat napp så är nerverna på helspänn. Och vid nästa napp är jag lite väl het på gröten.
Satan, Perkele. Det var nog för het. Rejäl jacuzzi strax utanför strandkanten. Hade förstås hellre haft bubblor ute på mäskplatsen. Men positivt ändå med fisk som är i rörelse och verkar vara på gång och käka. Nu har vi lite bubblor ungefär 1 meter till höger om flötet och lite utanför. Men vad är det här? Vad är det här? Miss igen. Och det var ju ganska klockrent napp, kan jag tycka. Inte bra med missade napp, men positivt ändå med fisk inne på platsen. Med mitt mycket känsliga tackar så brukar jag kroka direkt vid varje misstänkt napp. Men då jag har missat flera misstänkta napp så bestämmer jag mig för att vänta lite nästa gång för att se om det är bättre att ge rudan lite mer tid. Men det visar sig inte vara bättre. Så förmodligen är de här misstänkta nappen på simningar på linan i alla fall. Och inte fisk som är riktigt ättagen. Då jag som sagt vill kunna kroka så snabbt som möjligt så lägger jag spöet på 2 spöhållare. Så att jag enkelt och avslappnat kan hålla handen på spöet redo för blixtsnabba mothugg. Jo då, det är lite ansträngande att vara på alerten hela tiden. Men det brukar löna sig. Det blir väldigt stilla. Inga napp, inga bubblor och inga rullningar. Och jag börjar misströsta lite. Var det här den enda action jag skulle få den här morgonen? Men då? Ja, och mer action skulle det bli. Men för i helvete! Vad är det de håller på med? Ja, men vad fan! Det blir en frustrerande första timme. En otrolig aktivitet med massor av rudarullningar. Och att rudna är i rörelse, det kan jag snabbt konstatera på flötet också. Där jag har en dryg handfull indikationer, varav en del ser ut som klockrena napp. Men då jag inte sett en enda ätbubbla och inte lyckas kroka någon fisk, trots snabba mothugg, så blir jag mer och mer övertygad om att rudna rör sig på platsen men inte är i ätmode. I alla fall inte än. Äntligen ser jag några enstaka bubblor precis bredvid flötet som visar att det är något som går där ner och mumsar. Men bubblandet slutar igen och jag börjar misströsta återigen.
in i buskarna någonting. Den här satt skönt. Den satt skönt. Oj. Det var en mindre röda men rund. Otroligt hög. Ja, vi får se. Så, äntligen. En av sjöns mindre rudor. 11,50. Men otroligt hög. Vacker. Oj, vad har hänt med den här rudan nu? Det finns inga rudor som är uselösa här. Oj. Yes! Jag har aldrig haft en ruda som har rusat så här mycket. Men det gjorde den här. Knottrig på här. Lekfisk. Gardet. Fantastisk fisk. 14,11. En väldigt stridbar hanne. Det har sällan hänt faktiskt, men den här var sån. Nej! Bom eller bom. Åh jävlar i mig. Oj. Men vad är det med dem? Vad är det med dem?
här är väl inga vanliga ruder. Vad håller de på med? Tur att det är måttligt med näckrosor i sjön. Men snälla någon. De är helt tokiga. De är som sagt helt tokiga. Men de blir större och större. Ytterligare en skönhet. En riktigt arg hanne på 1511. Härligt. Men så kommer det en period med missade napp igen. Eller mer sannolikt linpåsimningar. Jag har ökat mäskfrekvensen lite med tanke på aktiviteten. Men det kanske gör att ruderna blir lite för stökiga inne på platsen. Och att de bökar och härjar runt en stund innan de lyckas hitta krokbetet. Ja, vem vet? Men vad i helvete? Det är fisk inne på platsen. Inga bubblor. Men jag ser flötet guppa till och gå iväg lite åt höger. Kan det vara något på gång nu? Ja! Sådär, nu snackar vi lite bättre fisk här. Äntligen en av sjöns tjejer. 20,53 och 45 centimeter. Vilken skönhet. Så, ska jag få komma tillbaka. När jag kastar ut igen ser jag att flötet drar åt höger lite väl snabbt och förstår att det lilla vinddraget som börjat krusa vattenytan i södra änden av sjön, ja, det har fått vattnet att röra på sig. Vad är det där? Inte mycket, men tillräckligt för att mina känsliga grejer och min tackling ska påverkas negativt. Men jag hänger inte läpp för det, utan droppar i en mäskboll och biter ihop. Det brukar ändå gå att få till det, så länge det inte börjar blåsa mer.
här är ju galet. Hur går det här till? 2 ruder på 2 utlägg. 2,5 utlägg. Det var dags igen då. Nästa utlägg. 15.03. Högryggar skönhet. Det här är galet. Men kul. Men de är arga. Vad är det med dem? Är det varma vattnet kanske? Nej, shit. Jag satt fel krokad. Jag känner på mig att det går mer fisk på platsen, så jag fortsätter att mäska regelbundet. Jag får mer och mer problem med det förbannade vinddraget som pushar vattnet åt höger. Och jag får kasta om ofta och kämpa för att få tackla och ligga stilla. Nej, nu börjar jag fundera på att ge upp. Men så lugnar det ner sig lite och jag bestämmer mig för att köra en stund till. Men blåsten tilltar igen. Men jag är envis och fortsätter mäska regelbundet. Nej, nu är det besvärligt. Det växlar mellan fiskbart och helt ofiskbart. Så jag bestämmer att det här får bli sista mäskbollen. Det var ju faktiskt någonting. Någonting var det. Blåsten ger sig tillfälligt och förhållandet blir perfekt igen. Perfekt blir däremot inte filmningen, då kameran tyvärr får för sig att spela in i superspeed. Men ni får hålla till godo med det jag lyckas redigera ihop. Det är inte så dumt ändå, jag lovar. Stärkt av den fina fångsten så kör jag vidare ett tag till. Men nu tilltar vinden igen och det börjar kännas som att både ruderna och jag tappat geisten. Ja, då är det dags att ge upp. Ruderna har tappat intresset. Lite svårt att fiska också för det börjar blåsa lite grann. Men den här sjön har lite problem när det blir blåst. Det blir en underström i
som snurrar runt. Och det gör att mittkänsliga attacker har lite problem. Det glider lite och fastnar lite skräp på kroken. Och så det är svårt att fiska helt enkelt. Men vilket fantastiskt pass. Förmodligen, ja, det är nog ett av mina allra bästa rudarpass någonsin. 6 ruder och 2 över 2 kilo. Vilket härligt fiske! Att det skulle bli lite bättre idag, det hade jag på känn. För att igår så spöregnade åskare. Och tempen har sjunkit i vattnet med nästan 3 grader. Så jag tänkte, något kommer det att göra, något kommer att hända. Och visst gjorde det. Så härligt. Stort tack för att du har tittat och skitfiske på dig.